Jättestor svärd, men en viktigare titel så är Jesu lärjunge. Minä olen Anette Storsved, mutta tärkein titteli on, että mä olen Jeesuksen opetuslapsi. Och jag ska berätta idag kort om hur jag blev frälst från nyandlighet, new age, till att vara troende med Jesus. Niin mä kerron lyhyesti siitä, miten mä muutuin, että mä uskoin New Ageen, mutta sitten nyt mä olen Jeesukseen uskova. Jag föddes i en familj där man var vetenskapliga och ateister. Mä synnyin perheeseen, missä oltiin tieteelliset, mutta myös ateisteja. Och jag sökt hela mitt liv efter någonting djupare och någonting mer meningsfullare. Ja koko elämäni mä etsin jotain syvempää ja tarkoituksellisempaa. Och ända fram tills jag blev troende för 4 år sedan så hade jag alltid en tomhet i mig. Niin 4 vuotta sitten, kun mä tulin uskoon, niin siihen saakka mulla oli tyhjyys sisimmässäni. Och som liten så låg jag ofta med täcke över huvudet för jag hade sån dödsångest och funderade på att vad händer då jag dör. Niin pienenä myös mä aina makasin täkki pään päällä, koska mulla oli tämmöinen kuoleman pelko ja mä mietin, mitä tapahtuu, kun mä kuolen. Och jag blev vuxen och sökte för fullt och levde mitt liv ganska mycket i synd. Aikuistuin ja etsin koko ajan, mutta elin myös synnissä. Och då hände en ganska så stort trauma i mitt liv 2017. 2017 tapahtui suuri trauma mulle. Och då började jag söka svar varför det hände mig. Ja silloin mä aloitin etsimään vastauksia, että miksi tämä tapahtui minulle. Och det var då en ganska svår skilsmässa. Ja se oli vaikea avioero. Och istället för att då söka mig till Gud och Jesus, som jag förstås nog visste om. Niin sen sijaan, että mä olisin hakeutunut Jeesuksen luo, mä tiesin kyllä hänestä. Så drogs jag in i det här som kallas the New Age. Niin mut vedettiin siihen New Ageen. Och i det så börjar man ju söka då svar i allt annat som inte är från Gud. Ja siinähän etsitään vastauksia kaikesta muusta paitsi Jumalasta. Och det såg ljust och fint ut. Man pratar om love and light. Oli valoisa ja kauniin näköistä, puhutaan love ja lightista. Och jag började kanske med att dra fina änglakort och sitta och meditera lite. Och me vedettiin hienoja enkelikortteja ja vähän meditointia. Och då skulle man ju förstås hela sig själv och man skulle hela sin barndom. Ja piti niin kuin eheyttää ja parantaa omaa itseään ja lapseutensa. Och allting ledde till en ny sak som man skulle göra, eller som man skulle köpa, eller som man skulle gå på. Aina joka asiasta tuli seuraavaa, mitä piti ostaa tai mihin piti käydä mukaan. Och det blev som en enda cykel av ett enda sökande och hur ska jag hela mig själv? Oli niin kuin tämmöinen pyörre, että vain etsimistä ja miten mä parantaisin itseäni. Och i den här vevan så hade jag bara ett ångest hela tiden i mig som blev lite lättare ibland då jag gick på någon healing eller på någon sån här, så kände jag en liten stunds lättnad, men sen kom den här ångesten tillbaka. Ja kaikessa tässä oli koko ajan ahdistusta, että ehkä menin johonkinlaisen healing-tilaisuuteen, mutta taas se ahdistus oli ihan läsnä. Och det blev för mig bara mörkare och mörkare och till slut så började jag förstå att nu är någonting fel med det här som jag tror på. Niin yhä pidemmäksi tuli ja mä ymmärsin, että on jotain väärää tässä, mihin mä nyt uskon. Och augusti 2021 så kände jag en dag att nej, jag kan inte ta ett steg till på den här vägen som jag går på nu. Ja elokuussa 2021 mä tunsin vain, että en pysty enää ottamaan yhtäkään askelta tällä tiellä. Och då skickade jag till en kompis som hade också varit i det här New Age, så skickade jag fråga av henne den dagen. Bara frågan att är det Jesus som är sanningen? Niin mä lähetin ystävälle, joka oli ollut myös mukana tässä New Ageissa ja kysyin vain yhden asian. Onko Jeesus vastaus? Och hon sa ja. Hän vastasi kyllä. Och då var jag mogen att då förstod jag att det är Jesus som är sanningen, vägen och livet. Ja silloin mä ymmärsin, että Jeesus on tie, totuus ja elämä. Och det var 4 år sedan och jag är så otroligt tacksam att Jesus frälst mig
och att han kämpar för mig hela mitt liv. Tämä oli 4 vuotta sitten ja mä olin niin kiitollinen Jeesukselle, että hän kamppaili mun puolesta. Och han har ju förändrat mitt liv på så många sätt. Ja hän on muuttanut mun elämäni niin monella tavalla. Och det största som Jesus gav mig, förutom hoppet om ett evigt liv, Ja suurinta, mitä Jeesus antoi minulle, paitsi sitä, että on ikuisen elämän toivoa, så var frid. se oli rauha. Och en känsla av att nu har jag kommit hem. Ja tunne siitä, että nyt olen tullut kotiin. Och att mitt sökande är slut. Ja etsiminen on loppunut. Och livet, vandringen med Jesus är ju inte bara lätt. Ja se Jeesuksen kanssa kulkemista ei se aina ole vain helppoa, Men att veta att man går med Gud, mutta se tieto, että nyt kuljetaan Jumalan kanssa, så får man ju styrka och glädje och en frid oavsett vad man möter i livet. niin silloin saa voimaa ja iloa ja rauhaa riippumatta siitä, mitä kohtaa elämässä. Och jag ber för alla de som ännu är kvar i New Age, Ja mä rukoilen kaikkien puolesta, jotka edelleen ovat siinä New Ageissa eller i andra trossystem, tai muunlaisissa uskonsysteemeissä. att de också skulle hit till Jesus och att de ska kunna ta emot han som sin frälsare. Että ne myös löytäisivät tiensä Jeesuksen luo ja ottaisivat hänet vastaan pelastajana. För att om någon skulle ha sagt till mig för 5 år sedan då jag satt och hade någon morgonritual att jag en dag skulle stå på torget i Vasa och berätta om Jesus, så skulle nog jag ha skrattat antagligen. Jos joku olisi 5 vuotta sitten sanonut minulle, kun mulla oli joku kuurituaali, että se tuli seisomaan Vaasan torille ja kertomassa Jeesuksesta, niin mä olisin nauranut. Men Jesus kan förändra ens liv på allra mäktigaste sätten. Mutta Jeesus pystyy muuttamaan elämää ihan mahtavammalla tavalla. Så jag ber att alla känner Jesus, och om någon som ännu inte känner Jesus, att man vågar fråga av honom, är du sanningen? Ja mä rukoilen, että jokaisen saisi tuntea Jeesuksen, ja ellet vielä tunne, niin että uskaltaisit rukoilla, oletko totuus? Och den som söker, så han öppnar dörren. Ja hänelle, jota etsitään, hän avaa oven. Och jag vill bara tacka Jesus att jag får stå här idag och möta er, och tackar för alla som är här idag. Ja kiitän Jeesusta siitä, että mä saan kohdata teidät, ja mä kiitän jokaisesta täällä. Amen.